Nu har aporna precis attackerat alltså. Vi skriker för hjälp alltså. De högg mot mitt ben och de gillar inte mina vita brallor. Alltså, men här har vi i varje fall utgångspunkten för dagens flodfärd. Vi överlevde apattacken. De var tjuriga när jag skulle gå förbi deras soptunnor som hade ärövrat. Men vad skönt obehagliga. Shit. Jag typ frös. Jag stod helt stilla och bara öppna dörren. Öppna dörren. Vad är det?